Tjena lille blogge. Nu har jag kommit hem. Jag har köpt lite prylar. Skulle... Lite... Stops. Bomullspinne. 500 stycken. Super. Jag har lite skethuspapper. Så. Nu är det här borta så länge. Jag har lite mer hamburgare. Lägger upp skåpet här. Lägger den bredvid de andra. Så. Kommer man ihåg när det är det? Köpte jag vanligt Skuggeholmslimpa. Så. Det är Pepsi Max köpte jag. En trevlig kväll med lite dricka. Så. Tandkräm fick jag av min mor. Köpte jag 3 paket ärtsoppa. Lite ny spenat. Mer ärtsoppa. Alla 3 paketen. Mer spenat. Och ännu mer spenat. Så. Skitmycket spenat. Och massa ärtsoppa. Ärtsoppa och extra pris, ja. Ta 3 stycken, betala för 2 stora. Lita på det. Så. Så ska vi ha in alla prylarna. Där ska vi inte ha tandkrämen. Däremot ska vi ta min lille spenat här. Mala ner i frysen där. Ännu mer spenat i frysen. Så, jättemycket spenat. Sen funderar jag på om jag ska käka mackor ikväll. Så kan jag frysa in bröd sen. Jag käkar inte bröd så ofta. Jag kan lika väl spara på det. Tycker ni det? Kommer in här i det andra rummet. Där du är. Inte så jävla starka lampor. Men det funkar. Ja, envaltslampor. Underbara. Då går jag runt här lite. Trycker igång min dator. Så. Startar den. Sen. Trycker jag igång tvn. Lägg. Och sen hemma bion. Får vi lite ljud sen. Så. Så börjar han mala där. Och det är så här. Tell kommer hem i alla fall. Om ni nu vill veta. Så är jag här i spegeln i min hall. Men vi hörs lite senare. Jag tror jag ska göra en film när jag lagar spenat. Så det är så. Hej då.